Kak måste fucking flytta hemifrån, så han var tvungen att gå och fika med sina föräldrar. På riktigt. Ja. Det var lite, det var lite shaving av mig där, men ändå. Jag får ringa hem till dem och se vad käften kom i. Lägg ner bullarna alltså. Hur gammal är du? Ja, men Kark är tillbaka så vi tackar Joel. Tack så mycket. Bra lead, Joel, bra lead. Var det Elfyl? Jag skulle bara ta en 5 minut paus alltså. Var det en? Men man vet aldrig, vem fan går och fikar bara i 5 minuter? Det är skit. Och så kan jag säga, han var tvungen att gå ner och fika. Så det gick ner och satt sig på stolen och bara tryckte i sig bulljävlen och hällde upp salt liksom, eller någonting. Och bara, nu går jag! Ja, fika inte klart, tack för mig. Så vilken familjedynamik ni har alltså, det är så sjukt. Måste fika så bara, ja. Ja, det är fint. Man märker inte när man går iväg.